Vad fan? Var det en där? Ja, det här var... Vilka jävla... Ja, det är ju jävligt bra. Ja. Bra tången eller? Nej, det sitter ju bara där ute. Han är inte fått ett tag. Har du inte blivit krokad själv så? Om lycka till. Ja, när han kom batteridrivna minkar till. Sjukt regnbågsfisk alltså. Riktigt jävla sjukt. Nu går de ju ditåt. Vi ser jampi. Helt jävla sjuka. Vad gjorde du där? Hur fan gick det till? Tafsen. My fucking line. Du så? Ja. Hur fan gjorde du det? Yeah, I think by the hang marker. Det har jag aldrig sett ända. Det här var fint. Ja, jag är med. Den filmar. Vet du att du filmar här nere? Ja, jag vet. Jag ser ju inte när batteriet är i telefonen. De är det. Lite över. Men de är så jävla... Fan ska jag komma bort hit. En liten vi. Den var liten igen. Man såg det på. Snyggt. Får jag fisk eller samtidigt? Gör du det? Du är ju inte den fingret. Ja. Det är fin igen. Ja, den blöder du. Ja, det. Ja. Den flugan har ju lossat. Ja, den blöder rätt så mycket. Det var matfisk, eller? Uppade du den? Nej, han är efter. Ser du inte? Han var efter den lilla jävlen. Såg du inte han högget där? Han bara gick efter. Ja. Bara kolla, Jonas. Ja. Jag hoppas det är batteri kvar nu när det är sånt här fiske.
Jag ser han. Ja. Det kanske var lite på snabb nivå. Ja. Så jävla lång taps. Jag tänker man. Så jävla stor är han. Nej. Ja, den får gå tillbaka. Är den säker då? Perfekt. Tack.